Ja, tjenare och välkommen till Tullens garage. Ja, vad en fin vinterdag idag. Solen börjar skina lite nu, klockan över i 11 tider säkert. Kommer lite fjun har det gjort. Inte tillräckligt mycket här i alla fall för att ut och sladda det då, men om det kommer mer så ska jag ut och sladda såklart. Jag ska börja med att åka och fixa till några vägövergångar och plogvallar där. Får se om jag klarar av det. Eller om det har frysit is alltihop. Så jag har lagt i lite olika spadar och några spett här. Får se om vi kan få undan någon isvall då. Ja, så vi börjar med det idag. Vi tar kaddin en sväng. Ja, då börjar vi närma oss första vägöverfarten. Jag kommer på att det var ju en till överfart också som är lika bra. Jag åker upp och kollar om jag kan få ner snövallarna lite på. Men vi har den nere här vid det vi kallar Lappmyra här. Efter ja, Dalajärnavägen är väl det här från Leksand ut till Heden. Se om jag kan kanske svänga upp och parkera lite grann på den här cykelvägen här på sidan. Ja, de har plogat alltihop där, det var ju bra. Var har vi våran övergång då? Jag tror inte den där är så farlig, men den där på den där sidan är ju lite värd. Tror jag parkerar lite så här då. Så. Vet komma här med skoten, det blir ju tvärstopp det och sladden då. Här går det såklart att komma över dem, men jag tror jag tar och provar att skotta lite här också. Blixtljus där och sen skottar vi ur den där jäveln. Här skulle man ha haft en liten lastmaskin med en vass planerskopa. Undrar om jag känner någon som hade en sån tro. Då hade man ju kunnat få åka lite traktor också och skicka på. Jag tänkte först om jag skulle ta plogbladet och köra här, men det tror jag inte går faktiskt. Så ja, vi provar och får se. Ja, så där då. Oj. Ja, så där då. Vart det väl i alla fall lite bättre då. Och då kan man passera här. Så det kör då inte alldeles fast då. Så då är det en till jag ska skotta också. Får se hur det ser ut där uppe. Jag återkommer. Här ska vi se om inte det var en övergång också. Jo, visst. Var det det? Det var ganska hög den här då. Ja, det är bara att... Undra om jag skulle ha ställt mig på andra sidan. Nej, jag kan nog... Stå så här tror jag.
Ja, jag går ut och skottar den också då, får se. Jag har varit lite trött efter första skottningen här. Jag räckte inte långt den där två smörgåsarna och kaffe jag drack och käkade innan jag drog ut. Så ni får stanna inne i bilen och värma upp er lite ni. Ah, jag orkar inget mer idag. Jag fick väl undan lite grann här då, i alla fall, men det är ju på snedden här, så det skulle jag vara undan ända därifrån och ända dit. Eftersom man kommer snett här. Leden går ju där. Och så fortsätter han ditåt. Jag var sugen på att ta traktorn ändå. Så kommer man hit med bladet här och kan putta undan det där, det borde ju släppa. För det är inte bottenfruset där inte, utan det är ju löst under. Det är bara ytan som är hård. Så kanske jag kan ju åka över och kanske pressa sönder också. Det kommer en fyrhjuling här med band och han slirar ju till här, så att under det var det väldigt mjukt där då, för här var det ju inte ett spår. Han provar även att slira lite där, men det hände ingenting. Så jag skottade där. Ja, får inte vi se då när, om jag tar traktorn och åker hit och gör någonting med den. Skulle ju som sagt haft farsans 343 då. Men den har inte vi kört sedan i somras, så jag vet inte om den är hoppig igång då. Jag tror att det hade frysit i några vajrar till reglage. Till lastarreglage, man säger. Armarna som går till kontrollventilen där. Eller vajrarna. De hade varit fuktiga och sen vart det kallt. Ja, ni ser ju alldeles om 3 sekunder vad som händer. Ja, hemma på gården då, så drog jag igång traktorn här. Men så såg jag att det läckte ju mer än vad jag trott ur styrservokolven där. Så jag pissade på den här sidan.
Her er det jo et fløde nesten. Så det er slut på båda sidor där, så jag vet, då vill inte jag åka något långt med den där. Så det blir nog att köra ner den här igen bara i lådan. Och vad ska vi på och droppa där? Då blir det väl inget mer kört förrän jag har fixat det då. Tror jag då i alla fall. Håller man ratten still så... Då går det, men så fort man svänger så börjar då läcka ut det. Så ja, vi får nog se om det blir varmare någon dag. Så kanske man kan meka ur det där. Ja, det blev att dricka kaffe och grejer här, så att det hände inte så mycket mer idag då antagligen. Jag tänkte vi kunde gå ner och titta hur det såg ut här. Men här står den där lastmaskin som man skulle haft. Jag vet inte om den här går eller hur batterierna är. Ser lite kall ut. Det här hade väl varit perfekt att skotta undan. Plogvall med då. Jag har inte kört med den här nog i vinter. Ja, eftersom spaken har frysit då. Det är tur han är nu om han är frysen eller... Ja. Ja, den där är frysen. Ja, ja, tråkigt. Så där. Hela väsen där. De går väl under och hänger under här, så att det är väl därför det är som är. Ja. Lite grejer där då. Kan vi väl titta in i garaget. Han har ju en PV inne där. Det är därför den här står ute nu. Köpte en PV i somras här för ett bra tag sedan. Vad fan är det med dörrar då? Låt dela på sig dörren. Ja, där kom inte jag in och jag ville inte bryta sönder någonting heller. Ja, då får vi ta det en annan dag.